Välkomna till Wallenstams kontor i Göteborg. 2019 firar Wallenstam 75 år. Och det vill vi fira och uppmärksamma på olika sätt under hela året. Jag står till exempel i festkläder här idag för att hedra det. Men hur kan det starta bättre än att konstatera att den affärsplanen som vi verkligen jobbat med under de senaste 5 åren har vi gått i mål med. Och dessutom med råge. Och för mig personligen så är det fantastiskt att konstatera att vi har klarat över 1 miljard i förvaltningsresultat. Jag vill verkligen passa på att tacka alla medarbetare som har kämpat inte bara 2018 utan under hela affärsplanen och gjort ett fantastiskt jobb som borgar för de här siffrorna. Men jag vill också passa på att tacka alla andra intressenter i och kring bolaget och också de medarbetare som har jobbat här och sedan gått i pension. Alla har varit med och bidragit på ett fantastiskt sätt till denna strålande utveckling som vi idag kan stå och få presentera. Men nu är jag lite spänd på att höra lite mer siffror kring bokslutet, Susanne, så att nu lämnar jag över ordet till dig. Ja, tack. Och precis som Hans sa så har vi faktiskt uppfyllt vårt mål för affärsplan 2018, vilket känns extremt roligt att stå och säga här idag. Vi har uppnått 17% i snitt i substansvärdestillväxt. Vårt mål var att ha ett snitt på 10%, så att vi har ju faktiskt överträffat det målet. Och om vi ska översätta det till pengar så har vi skapat nästan 14 miljarder under de här 5 åren före vi gjort utdelningar och återköp. Och också har vi faktiskt ett förvaltningsresultat som är över 1 miljard. Och vi har aldrig haft så högt resultat. Nej. Det är en förbättring med 25% om jämfört mot föregående år. Om vi börjar med att titta på driftnetto har det ökat med 165 miljoner mot föregående år. Och 2/3 av den ökningen är vår nyproduktion som har kommit in i vår förvaltning. Det är effektiva nyproducerade fastigheter, 1200 lägenheter. Vilket gör att driftnettot ökar. Men vi lyckas också väl med våra uthyrningar i det kommersiella beståndet. Bostäderna är fullt uthyrda. Och vi har en rekordlåg vakans på det kommersiella på 2%. Och det här skapar också tillväxt till vårt driftnetto. Så om vi tittar på vår överskottsgrad som mäter egentligen effektiviteten i vårt bestånd så uppgår den till 75% för 2018. Vi får ju också god hjälp av att vi har en lägre ränta mot föregående år. Vi har 1,06% i snittränta nu per bokslutsdagen. Det beror delvis på att vi valde att omstrukturera vår ränteportfölj då vi realiserade våra gamla räntederivat och gick in i nya på en längre löptid och också en lägre snittränta. Så om man bara tittar på kvartal 4 så har vi nästan till en halvering av vår räntekostnader. Trots att vi faktiskt har en snittskuld som är ungefär 3 miljarder högre mot föregående år. Förra kvartalet när vi stod här pratade vi lite om att elpriser och elcertifikatspriserna börjar gå upp. Vi valde då att vänta och se vad det här kvartalet skulle visa. Och vad vi kan se är att vi behåller de här höga nivåerna, vilket är anledningen till att vi väljer att återlägga en del av våra nedskrivningar vi gjort på våra vindkraftverk, strax över 500 miljoner. Vi har investerat ungefär 2,7 miljarder under 2018. Det är delvis några fastighetsförvärv och det är för vår nyproduktion i form av marker, men också då vårt kontor i Uppsala. I övrigt är det vår kostnadseffektiva nyproduktion som vi har valt att investera i. Vi har startat ungefär 1400 lägenheter under 2018. Fastighetsförsäljningar har vi inte haft så många under året. Det är framförallt en fastighet och det är Skäran 1 i Helsingborg som vi sålde till Wilhelm under året. Där vi nu bara har en fastighet kvar, alltså i Helsingborg. Vi har sålt strax över 1,5 miljard för det här 2018. Ja, det var en kort summering av 2018 som man kan sammanfatta har varit ett fantastiskt år på alla sätt. Ja, och vi har ju haft en marknad som har varit väldigt god för, vad ska man säga, branschen. Och det finns väl små tecken som kanske tyder på att det kan bli lite justeringar i det. Vi har ju börjat med bostadsrättsmarknaden som har en viss osäkerhet i sig.
Det talas om att obligationsmarknaden blir något mer osäker, kanske högre prissatt och så vidare. Men i alla dessa miljöer vill jag påstå att Wallenstam har en fantastisk position. Vi har under affärsplanen, i början av affärsplanen så minskar vi till och med vår balansräkning och avyttrade en del fastigheter som inte passar in. Så att vi skaffat oss en väldigt stark balansräkning och vi har fastigheter som är jätteefterfrågade med centrala kontor i Göteborg och populära bostadsområden i Göteborgsområdet och Stockholmsområdet. Så jag vill säga det att oavsett tider så tror jag framtiden känns väldigt ljus. Vi har haft 75 goda år bakom oss, det har varit lite upp och ner, men jag tror att vi har 75 fantastiska år framför oss. Så tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Tack.